Hej och välkommen till Dual DG med Ekström med Figgen. Vi är tillbaka i den nya världen. Och jag håller på att räkna bokhyllor här, för att vi ska ju ta achievements. Det är det som är poängen med den här Let's Playen. Och en av dem jag ska ha är den här, Overkill. Och för det så behöver jag då ett fullmatat enchanting table. Och om den står här, då blir det hörnet. Och då 1, 2, 3 hörn. Pang. Jag tror så måste det bli. Det måste bli så. Först tänkte jag börja med lite nyheter. Att på torsdag, då ska jag vara med i Jyrgas Deep Talk. Och det ska bli kul. Så att jag ska försöka komma ihåg att lägga in ett litet formulär där ni kan ställa frågor till mig. Och då kommer Jyrgas ta upp dem i programmet. Och det är ju en form av podcast kan man säga. Det är livestreamas på YouTube, men det är även så att det är ingen bild, utan man kan sitta och typ spela The Hunter eller Minecraft och ha på det i bakgrunden och chilla lite, som kidsen säger. Eller jag vet inte om ni säger det, men vi säger att ni säger det. Jag är så gammal. Så det är en liten sån nyhet. Sen var det någon som frågade varför sätter man bokhyllor runt en enchanting table. Och det är för att den ska laddas upp, för annars kan man bara ha ett visst antal levlar. Det sa villagen. Så där, så kanske det till och med kan bygga klart det här huset. Det hade varit jättemysigt med klart hus. Så jag hade ju massa potatis där också. Så att idag blir det då att fortsätta med det här. Vi ska se om vi kan få igång koproduktionen lite grann, för att som någon skrev att jag spenderade ett halvt avsnitt med att jaga och svära åt kor. En annan liten nyhet är att jag kommer korta ner avsnitten till 20 minuter. Av den enkla anledningen att senaste tid jag har varit så trött när jag kommer hem från jobbet och sådär. Och korta ner med 10 minuter så kommer jag tjäna ungefär en halvtimme om dagen. Det jag kan göra annat och liksom ibland bara spela för att spela, till exempel. Dessutom så håller jag på att göra en grej med anrop, där vi håller på att bygga en egen armakarta. Och vissa kanske var inne på en stream som en kille som heter GranQ anordnar. Twitch.tv/GranQ. Alltså gran och ett Q som i Quintus eller Quetzalcoatl, som är någon aztekisk gud. Men så det kan man titta på. Men det är då en ö. Och de som har kollat på Arma på min kanal vet att ibland kör vi på ett Afrika-tema, kan man säga. Det är lite savann och sådär. Och då så ja, det är en egen ö då, anrop, eller Swedish Forces Pack har gjort. Och nu håller vi på med en annan ö där jag medverkar lite grann. Så det ska bli riktigt intressant att se hur det går med den. Puff. Dunk. Puff. Hopp. Ja, men det där var smidigt. Har vi något annat då? Jo, i Minecraft kommer det komma solrosor, har jag sett. Och det är då 1.7. Och dessa solrosor kommer alltid att peka åt öster. Så att vad de ska användas till, det vet jag inte riktigt. Men det ska tydligen bli lite olika typer av blommor, och där går solen ner så att vi springer in och sover. Men man ska kunna odla solrosor då, till exempel. Så det blir ungefär som de där blommorna, fast större och lite mer episka. Så de kommer alltid peka åt öster då. Och då har jag, det är en gissning bara, att man kan bygga någon typ av kompass. Nu finns det ju en kompass som visar vart ens spåna. Men jag misstänker att det här skulle kunna bli en kompass som visar väderstrecken då. Så att man till exempel tar en karta och en solros, och sen så visar den i alla fall vart öster är då. Så att vi får se. Sen kanske kommer fler blommor, vad vet jag. Och de håller fortfarande på att bygga på, göra lite nya biomer och hur världen genereras. Och det har jag nog snackat om lite tidigare. Ni får gärna skriva vad ni tycker om just det här att jag är 20 minuters avsnitt. Men som sagt, det är för min egen hälsas skull. Ja,
men man är lite trött. Eftersom jag gör 7 avsnitt i veckan av olika saker, så blir man lätt lite trött. Arma kommer nog fortsätta vara lite längre, men det är bara för att de spelsessionerna kan jag inte bara stänga av hur som helst. Så därför kommer de vara kvar som de är. Men jag har också gjort lite undersökningar på hur långt folk tittar, och ungefär 25% kollar 30 minuter. Så att de flesta kollar inte ens klart på alla avsnitt, utan de bara surfar och kikar in lite vad som händer och så, va. Så att då har jag kommit fram till att 20 minuter är nog bättre. Och jag menar, har man inte så mycket tid, eller vi säger att man sitter och äter frukost, då vill man inte stressa i sig frukosten samtidigt som man tittar på. Utan man kanske vill slappna av lite, så känner man att ja, men nu har jag 10 minuter extra på min dag och gör, eller er dag blir det då. Så att, vi får hoppas att det är okej med er. Jag kommer oavsett vad ni än säger, så kommer jag ju köra 20 minuter. Men det är ändå intressant att höra era tankar, vad ni tycker om det. Att det börjar nu, så att säga. Det började egentligen gå med Hitman, men då var jag bara trött, och då råkar det bli runt 20 minuter. Så enkelt var det. Fan, jag ska nog bygga någonting med de där lerpryttlarna sen, tror jag. Det är sällan man gör det. Alltså, man bygger ett riktigt tegelhus. Man kan i alla fall bygga en grund med det, eller något sånt där, eller en eldstad eller något annat gulligt. Sen har jag öppnat på Facebook en... varför du har laggat ur totalt? Hopp. På Facebook att... ska du bestämma dig om du ska vara finnas eller inte, dumma block? Att om man gör så att säga analog fanart, alltså att man till exempel ritar en riktig teckning eller bygger ihop något eller något sånt där, och tar en bild på det och lägger upp på Facebook, då kommer jag lägga till den i vårt flöde så alla kan se det. Om man vill. Man får skriva, det här får inte lägga upp. Men då får ni säga det. Annars lägger vi upp det. Och vi har fått, idag fick vi en, eller igår blir det då, en jättefin Lego-gubbe som byggdes av en Kevin. En UFO i Lego. Det tyckte jag var lite roligt, så den la jag upp. Och sen innan det så var det en jättefin teckning, och nu kommer hon bli jätteledsen på mig för att jag kommer inte ihåg vad hon hette. Men hon var 13 år, det kommer jag ihåg, och det var hennes mamma som skickade in den, och hon blev jätteglad när hon hörde att vi tyckte den var jättefin, för den var hon. Hon har talang, den tjejen, och kommer, om hon fortsätter att teckna, så kommer hon bli grym. Kanske jobba lite på Scrolls 5 eller något sånt där i framtiden, vem vet. Men hon var grym på teckna. Jag menar, jag har ritat i, låt oss säga, ja, 20 år i alla fall. Nej, det är mer. Gud vad gammal jag. Jag har i alla fall ritat sen jag var, säg, 2-3 år. Och ja, och hon är ju redan mycket duktigare än mig. Jag var okej på att rita. Jag är så här, varken dålig eller bra. Oj, jag skulle inte kunna jobba med det, om vi säger så. Men det tror jag hon skulle kunna om hon vill i framtiden faktiskt. Hon är grymt duktig. Så att, förlåt att jag inte kommer ihåg ditt namn just nu. Men det var så här spontan grej jag tog upp. Eftersom jag inte går efter roman, så blir det så ibland. Och jag hoppas du är okej med det. Sen hade vi ett litet ett Hunter-event här för varför gjorde jag fler trappor? Ditt gamla skrälle. Det var ju jätteonödigt. Jo, vi kan göra så där. Så kan man göra. För att få lite mer djup i huset. Puff. Sen sätter vi en även där och sen ska vi fortsätta på det. Men det blir lite mer djup helt enkelt. Man gör så. Åh, den där. Det där stör mig så mycket när man trycker ut trappor fel. Nej, men vi hade ett Hunter-event som var riktigt lyckat. Vi hade 3 servrar uppe, jag, Softis och Valpskott. Och de blev väl fulla efter ungefär 5 minuter. Så att det var riktigt nice. Och först tänkte jag så här, det är väl inte så många som har riktigt medlemskap och sådär. Men där hade jag fel. Och det, jag gillar att bli motbevisad. Jag har så ofta rätt, så att ibland kan det vara skönt att bli motbevisad också.
Och det är lite andra hantigrejer på G. Vi får se hur det blir med det. De som följer mig på Twitter kanske har sett någonting. Man vet inte. Oj, vilken taskig tall. Den hade inte så bra med löv. Har du slutat hoppa nu, eller? Ja, tack för den du. Skälla ut ett block så där, då mår man inte bra. Sen en nyhet vi har på vår Minecraft-server. Det har gått några veckor sedan det infördes. Men vi har lite poliser nu. Och det är ju för att både Don Griff som är huvudadmin på servern och Duality Gaming och Duality Gaming Extra. Det tar ju tid att administrera en server. Blir det där bra? Nej, det blir det inte. Så att då har vi anställt lite poliser som vi har ute, så att de är moderatorer kan man säga. Eller oppar, säger vissa och så vidare. Men de kan banna och kicka folk som inte beter sig som man ska göra på en server. Nu ska vi se, jag borde nog ha två till. Så kör vi trapporösten här. Upp. Bom. Det gick oväntat snabbt att bygga det här huset faktiskt. Det var trevligt. Och så självklart måste vi bygga lite byggnadsställning som jag skulle... Det hade varit jättehäftigt att ha en riktig byggnadsställning. Det kanske kommer någon gång. Så att man enkelt kan riva det och klättra upp för. Jag såg i Feed the Beast så finns det väl något liknande. Att man bygger en grund och sen sprayar man på någonting så blev det cement av det. Det var jättehäftigt. Så att, jag funderar på att dra igång en egen Feed the Beast också någon gång. Kanske en Hitman är klart, vem vet. Jag går ju och funderar lite på om jag ska köra Blood Money eller inte. Nu tror jag det här huset är klart. Så fint det där. Woho! Så att vi ska väl göra en dörr och då har vi inte trä till eller ork just nu. Så att vi går väl... Ah, kolla vad jag har tracks här. Trevligt. Så det kan vi fortsätta på. För det är också ett achievement att jag ska åka 1000 block med på en kart. Och det kanske jag sa i förra avsnittet, men det var någon som sa du måste ha guldrail. Ja, fast jag bygger klart det här först. Så att då får det bli så. Boop, boop, boop. Kan det vara så att jag inte använder railen av den enkla anledningen att jag hade slut på gravel. Det är ju mycket möjligt. Oj, chunk. Tack. Det var ju klumpigt av mig. Nice. Jag höll på att svänga av här också. Jag har ingen spade med mig heller, min gamla kalsong. Nu kom Kim in. Wow, jättesnabb äcklig zombie. Ja, det gör det ditt gamla oss. Aj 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 aj. Så att då blir det så ibland. Vi hoppar in här så får vi se vad vi hittar. Om vi hittar något mysigt. Wow! Nej, jag trodde först det var en dungeon. Men det var ingen dungeon där. Så kan vi använda lite dirt där. Kan upptäcka lite i alla fall. Kanske hitta något roligt. Jättedjupt. Nej, det vågar jag inte. Jag har inga svärd och grejer med mig. Han satte igång med softis på direkten. Jag har ju massor sånt där, varför plockar jag på mig det? Vi kan göra så här att... Nu är jag här igen. Och vad gjorde jag när jag var här sist? Jo, jag gick vilse.
Hej. Kanske kan vara bra att markera upp lite vart man går. Och jag vill inte vara här när det är så här, för det är läskigt, jag kan dö. Och det vill jag inte just nu med 28 levlar, kan jag avslöja. Där har vi träsk, så där. Hallå. Hej gossan. Just det skulle vi göra, vi skulle fixa koläder. Kan vi göra nu ändå. Hatar dig. Jag har aldrig träffat dig förut, men jag hatar dig. Så nu är du död också. Du, här bara dyker ni upp som värsta vandalerna, va? Då blir man så här slagen och det tar sån tid med så här och så bara, alla. Och kom. Tack. Och du har panik för att jag slog dig och dina polare. Jag skulle ju tillbaka. Alltså, det är så här, när jag är trött, då kan jag börja med en sak och sen så bara... Så bara försvinner tanken och så blir det något annat jag gör. Hej, creepen. Ni ser. Så här, typ. Som många femåringar, alltså 3, 4, 5-åringar, de är så här, åh, titta, grävskopan. Och så bara, åh, hoven. Och så, aj, skelettet. Alltså att man har en dålig attention span. Vad heter det? Uppmärksamhetsnivå. Det här är inte... Det här är ju... Nej. Lämna mig i fred. Jag har gått jättevilse. Jag vet ju ungefär koordinaterna. Z ska vara 0 och x ska vara 0. Så ditåt ungefär har jag för mig. Eller är jag på minus? Nej, jag är inte på minus. Jag för mig... Jag kollar Z-an förut, så inget annat. Så ingen skriver, ja men du koll, du var på plus. Wow. Det där ser inte bra ut. Hopp. Ursäkta mig, hemmet. Vart är du? Och varför kollar jag så här? Jo, för att jag vill se om det var något typ av, vad heter det? Räls här under, men det var det inte. Ho, det är en klassisk figgen att, nej men jag går vilse, för dig är så jädra roligt att titta på. Åh, skelett. Nu ska jag banka med potatisen, den gamla... Ben, aj, förlåt. Jag ska inte banka dig någonstans. Här är nere Enderman också. Hej. Vad har du snott då? Okej, jag ska inte kolla helt på det. Vad har du snott? Det är ett gräsblock. Okej, vandra vidare med det du. Gör inget elakt bara mot mig. Då blir jag så ledsen. Hallå? Jag springer väl runt i en cirkel också som en gammal marsipan. Gris som... Bra! Kimmy skriver att de har blivit äggade. Och då är det troligtvis skåningen Brocco som har varit framme. Titta, där lyser det. Är det lava så blir jag inte rädd. Ledsen heter det. Aj. Det lyser här. Hallå? Ja, men här... Åh, vad skönt. Så ja. Vi behöver fixa lite tools alltså, så jag kan göra vettiga utgrävningar. Och sen var det någon som skrev, det är för lågt här, men det blir ju inte det. För att jag kommer ju ta bort det här sen. Nu blir jag ledsen. Och du, försvinn från mig. Där går du med ditt dirtklock, gamla äckliga aber. Creepers, denna ondska. Undrar hur det är att leva sitt liv som creeper. Att liksom varje dag bara leta efter folk som man ska spränga. Kommer en till zombie nu? Ja, men ni är ju inte redigt jobbiga. Varför nu liksom? Snälla. Jag kan inte gå och lägga mig för att Kimmy är inne. Jag kan inte säga, gå och lägg dig Kimmy. Yeah.
Ja, där skällde hunden. Det var ju ett tråkigt avsnitt det kanske blev. Jag vet inte. Det är ni som avgör. Ni skriver i kommentarerna vad ni tycker om det. Själv ska jag slå lite zombies här ett tag till. Så att om ni inte redan prenumererar och gillar det ni ser, så tryck på prenumerera. Om ni prenumererar och gillar det ni ser, tryck på gilla. Aj, aj, aj. Aha, jag har ingen mat. Se där. Och nu börjar snöa också. Typiskt. Typiskt. Ja, glöm inte att kika in frågeformuläret till Jürges Deep Talk. Där jag då ska svara på... Aj! Ja, men hur kom du dit? Åh, ni kommer från andra hållet, era jädra helveten. Åh! Försvinn! Oj, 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 jag vill inte vara med mer. Så. Tack för att ni tittat, så ses vi nästa avsnitt. Hej, hej!